1, 2. Vad är det på? No rep. Kvar nu, kom igen.
då. Skaka loss i armarna. Ja, bra. En och en halv minut kvar nu, kom igen. En minut kvar nu, kom igen, en minut. Ja, kom igen nu! Ja, bra! No rep, 30 sekunder kvar. En till tar du. Rep. 10 sekunder kvar. En till, en sista. Vilken jävla